just du för typ FIFA 16 men ändå vill kunna öppna Pax eller lira Footdraft, gå då in då på goldtohat.com och gör som jag, köp coinsen eller FIFA pointsen därifrån och glöm inte att du uppger rabattkoden ULLE så får du 5% rabatt vid ditt köp. Och jag menar, vem vill inte packa Ronaldo? Yes, som ni nyss hörde så har jag alltså failat med ljudet. Ja, känner allihopa, det är du Ulle här, det vet ni, men i alla fall. Episod 2, jag funderar på att skita i denna episoden eftersom att det blev som det blev med ljudet. Det är helt och hållet mitt fel. Men jag tycker ändå som så här att det är bättre att få den upplagd och göra på detta sättet att jag får köra en voiceover över gameplayet liksom. Men det är då sista gången detta kommer hända. Till nästa gång så får jag kolla upp så att allting fungerar. Men som sagt, det var det bästa jag kunde göra. Men i alla fall, denna episoden är riktigt, riktigt bra och riktigt rolig tycker jag själv. Jag kände verkligen att när jag spelade in detta att detta kommer bli en så jäkla bra episod. Och ja, det kanske blir en bra video ändå, men vet. Som ni ser så lägger jag på konditionskort. Jag vet inte om det är en myt eller om det stämmer att liksom man kan köra utan kondition på spelarna, att det funkar liksom ändå. Jag vet inte, jag har absolut ingen aning. Men i alla fall, nu när jag går in till denna matchen så förväntar jag mig en bra motståndare. Men vad kommer vi upp mot? Jo, ett skidlag. Ett bronslag. Men jag får ändå ta och kämpa hårt i denna matchen. Han var ganska bra ändå. Han spelar bra fotboll. Ja, ni får se vad som händer. Men i alla fall, jag kommer göra som så här att när jag gör mål, som ni hörde i början, så hör man ändå lite grann vad jag säger. Så när jag gör mål så har jag ljudet. Så då får ni höra liksom min reaktion. Men det är det enda ni kommer höra, det är när jag gör mål. Eller om jag gör mål, det vet ni inte ännu. Men i alla fall, jag tror det är nu. Ja, det var det ni hörde. Och just nu så trodde jag att mitt internet ska lägga av här. Men så är inte fallet, utan det är han som ragequittar då helt enkelt. Ja, jag tror nu han fattar att han skulle förlora den matchen ändå. Hoppas jag. Men i alla fall så kommer vi göra lite justeringar här i laget. Som ni ser så mäcker jag under lite här. Och det är nämligen så att jag har Kanté på bänken. Så att jag ville testa honom lite grann. Se vad han går för. Jag har aldrig provat Kanté på det spelet. Jag har varken hans vanliga kort eller hans Team of Season kort. Här är också ett läge. Jag försöker skjuta. Jag blir fälld. Ja, så han blev då utvisad. Så då har de alltså en man mindre. Och ja, det var det ni hörde helt enkelt. Och här förlorade jag, här gick kameran, ja den stängdes av helt enkelt. Så att det är tyvärr inga reaktioner på dessa målen här. Han gör dock 2-1, men jag hoppas, ja som sagt, att vi vinner detta. Just nu får vi straff, ganska klantigt av våran motståndare. Men Antoine Griezmann kommer att visa var skåpet står. Och han gör 3-1 på straff. Men han kommer göra ett mål mot oss. Väldigt klumpigt mål skulle jag vilja säga. Men ja, i alla fall. 3-2 till oss står då i 90:e minuten. Plus tillägg. Ja, som ni ser så kommer vi upp mot ett franskt lag.
Men i alla fall så var det det. Alltså den tacklingen av alla. Solklart rött kort, inget snack om saken. Men i alla fall, jag vill bara säga som så här. Tack så jättemycket för 15 000 prenumeranter. Jag kommer släppa någon sorts specialvideo. Men det är inte så lätt för att jag vill att den ska vara riktigt, riktigt bra gjord. Så, och jag har väldigt mycket mer att spela in på den. Det kommer vara någon sorts... Ja, det kommer dock vara en väldigt speciell video. Den kommer inte ha någonting med att jag spelar FIFA eller något sånt här att göra. Utan det kommer vara en bra och rolig video helt enkelt. Och jag tror detta är finalen. Och ja, som ni ser så kommer Griezmann göra på det här sättet. 1-0 till oss i finalen. Men i alla fall, jag vill bara säga som sagt, tack så mycket för 15 000 prenumeranter. Detta var dock en ganska dålig video. Eller dålig video vet jag inte, ni kanske tycker om det. Men det är dåligt från mitt håll, skulle jag vilja säga. Men det är dock folk som vill att vi skiter i denna serien och hittar på något annat. Och det är som så här att jag gillar inte FIFA så jättemycket just nu. Jag tycker det är ganska tråkigt. Jag tycker det är roligare att bara spela in massa random videos och sånt här. Och ja, vad är det som händer nu? Detta är helt sinnessjukt. Vi spelar final. Och detta ska inte hända. Men ja, vad tror ni händer? Japp, där skete sig. Ja, nu är jag så jäkla lax så att... Men i alla fall, tack så mycket för 15 000 prenumeranter. Vill ni att vi avslutar denna serien, hittar på något annat skoj. Jag tycker inte FIFA är så jätteroligt just nu. Men det finns alltid videos att lägga upp. Så ja, jag får tacka för att ni har kollat. Men i alla fall, ha det så bra. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och så ses vi som vanligt i nästa video. Ha det.